Ja nyt lähdetään sitten keskikaupungilta vähän lähiöiden puolelle. Niin, eikö? Nyt on aika avata ajankohtaisen kakkosen uusi kesäsarja. Ja se on kohteena ovat pahamaineiset lähiöt. Ne paikat, jonne turistit eivät juuri eksy, eikä kyllä juuri toimittajatkaan. Ensimmäinen pysähdyspaikkamme on Tukholma. Siellä poliisi ampui toukokuun alussa 69-vuotiaan miehen, joka uhkaili poliisipartiota puukolla. Ja tästä tapauksesta käynnistyvät mellakat, Tukholman lähiöt syttyivät tuleen. Alkukohta oli Husbynimen paikka, mutta mellakat levisivät nopeasti myös muihin Tukholman maahanmuuttajalähiöihin. Niin, toimittajamme Ami Assulin astui metroon ja päätyi Rinkkevyyhyn. Asuin Tukholmassa muutaman vuoden opiskeluaikoina 80-luvulla. Rinkkebyyssä en käynyt ikinä. Eihän sinne kukaan mennyt, edes silloin. Toissa viikolla sain työkomennuksen. Tukholman lähiöt olivat tulessa. Oroligheterna har spridit sig till bland annat Rinkeby, Skarpnäck, Norsborg, Kista, Vårberg, Bredäng, Tensta och Jakobsberg. Tukholman Rinkebystä löytyy koko maailma 1-4 kilometriltä. Liki kaikilla Rinkebyn yläasteen oppilailla on maahanmuuttajatausta. He tulevat 70 eri maasta ja puhuvat 30 eri kieltä. Ketä tahansa emme saa kuvata. Monilla oppilailla on uusi, salattu henkilöllisyys. Eniten täällä on somaleja ja turkkilaisia, kuten Samsam ja Dilai. Iran, Thailand, Irak, Egypten, Kina, Tunisien, Norge, Sydafrika, Pakistan, Sri Lanka, Palestina. Det här är vårt klassrum. Vi är 25 elever som pratar ungefär 5 språk. Spanska, turkiska, somaliska, arabiska. Hur är det att bo här i Rinkeby? Det är bra. Det är bra. Tryggt. Alltså man kan bli vän med vem som helst här. Ja. Nu har jag sett på nyheten att det har varit världskravaller här och man bränner bilar och grejer. Och ni ser att det är tryggt. Media visade de dåliga sidorna. Ja, de överdriver lite grann. Ja, de inte visade bra. Till exempel efter att det hade hänt började de så här, hämta mer nattvakter. Och började som pratade med ungdomarna. Ja, och de började så här, hämta grilla. Ja, de började grilla korv och sånt. Och sen man fick kolla på så här Champions League-finalen. Du är som en familj, så de var inget upplott de dagarna. Ruotsin radio kiesi jo vuosi sitten työntekijöitään tulemasta Rinkebyyhyn ilman erityislupaa. Edes poliisi ei saa partioida täällä ilman tuplamiehitystä ja 2 autoa. Rinkeby on ollut tulessa ennenkin. Täällä on poltettu koulu, poliisiasema ja vuosi sitten 12-vuotias poika puukotti poliisia. Kollega sanoo tekemänsä juttua mieluummin vaikka Kongon kapinallisista kuin Rinkebystä. Här är Rinkeby akademin där vi brukar komma och ha extra kurser i matte, design och produktutveckling. Vi brukar ha skola efter skola som sagt. Vi brukar komma under helger. Varför vill ni gå i skolan efter skolan? Om vi gör det här nu istället för att sitta och låta oss hemma kommer vi kanske få en bättre framtid. Vi kommer att jobba med exponentiella funktioner idag. Kan ni ge mig ett exempel, Max? 18 watt. Och vad blir 3 gånger 29 då? 87 bra. Vem sa det? Bra Samsam. 87 så ska det låta. 13 gånger 13. Bra. 17 gånger 17. Bra, mycket fint. Sigal, allihopa. Dilai, Samsam. Är ni med? Sandi. Rinkebyn koululla on tavoite. Kasvattaa voittajia tulevaisuuden työmarkkinoille. Oppilaita, jotka menestyvät sosiaalisesti, monella kielellä ja useassa kulttuurissa, sukupuolesta riippumatta. Tavoitteen asetti Suomen Närpiössä syntynyt, vuosi sitten eläköitynyt koulun entinen rehtori. Kaikki lähtee lukemisesta. Här har vi skolans bibliotek som vi brukar komma läsa och låna böcker.
jag snabbade upp det för mig för att jag hade läst 120 böcker så jag började i den här skolan. Framtiden, den är inte svensk eller finsk. Den är inte enbart europeisk utan den är multietnisk, den är global. Och då behöver du ha ett rikt språk på många olika språk. Du måste ha rikt ordförråd för att kunna förmedla, kommunicera, frigöra din inre egna kreativitet. För det är kreativitetens frigörelse. Det är den som skapar framåtanda. Det är den som skapar Nokia, nytänkande. Rinkebyn koululla paloi viimeksi vuosi sitten. Ja koulun ulkopuolella kuohuu. Ruotsin oikeistohallituksen leikkaukset näkyvät erityisesti lähiöissä. Palvelut karkaavat ja työttömyys nousee. Vain vajaa puolet oppilaista lopettaa koulun hyväksytyyn arvosanoin. Kaikilla ei riitä kielitaito. Jag som rektor, jag har gått runt och pratat med alla organisationer i närheten, alla idrottsklubbar, alla religiösa samfund, pratat med imamerna, pratat med ordförande i de olika föreningarna runt omkring, turkiska föreningen, grekiska föreningen. Och vi har faktiskt haft precis samma bild, att vi har möjligheter nu att som vuxna visa att Rinkeby inte deltar i de här upploppen. Och också ungdomarna här, de kommer ihåg branden på Rinkeby Akademin här för ett par år sedan, där de blev utan skola och ingen vill ha det. Skolan är tryggheten här i Rinkeby. Vad brukar ni göra på kvällarna? Gå runt. Vi brukar också shoppa. Hur är det att bo i Rinkeby? Det är bra. Det är helt okej. Det är helt okej för mig. Känner du dig trygg? Ja. Det är bara median som överdriver. Ja. Alltså jag känner mig trygg, men jag vet inte om alla andra. Många eleverna skräms ju av det här. Jag menar, de bor här och är inte alls speciellt glada i det som sker. Oftast är det ju kanske också elever som inte kommer härifrån eller ungdomar. Tahtoisin kyläillä tyttöjen kotona tai tavata heidät illalla, mutta se ei käy. Sen sijaan saa mennä katsomaan iltauutisia koulun pitkäaikaisen vahtimestarin luokse. Mellakoita ei enää mainita. Heissan, vad heter du? Heter Kevin. Hei Kevin, ja heter Ami. Emiliano on asunut Rinkebyssä 70-luvulta asti ja partioi tarvittaessa kaduilla muiden vanhempien kanssa. Det var ingenting om kravaller idag, så det blir ingen patrullering heller, eller? Nej, nej. Det ska vi inte göra det idag. Ibland det finns så små varning, mindre än 10 år, som de var ute 11:00, 12:00. Vi samlades i vår lokal som vi hade nära tunnelbana och ringde till föräldrar. Föräldrar säger nej, det är inte min Emiliano, nej, inte min Kata, nej, inte min Mohammed, nej, de sover här. De går till sovrum och de var inte där. Kun vilkutan hyvästejä Emilianolle ja hänen lapsenlapsilleen, en vielä tiedä, mitä viereisellä kadulla on juuri tapahtunut. Ehdimme paikalle, kun tilanne on saatu hallintaan. Rinkeby herää uuteen päivään, kuin mitään ei olisi tapahtunut. Lehdessä paloa ei edes mainita. Sen sijaan luen mellakoiden maksaneen pelkästään poliisille tähän mennessä 10 miljoonaa Ruotsin kruunua, vajaa 1 000 000 euroa. Min mamma kunde inte ta sig hem från Kista igår. För att det brann. God morgon. Nu brann det här alldeles på andra sidan gatan igår natt. Vad tycker du om det? Det var tråkigt att det hände. Men hela tiden var lugnt. Vi trodde att de skulle inte göra någonting. Det är ibland det händer så. Alan ymmärtää, ettei viime päivien tuhoja voi selittää vain maahanmuutolla. Kyse on ongelmien, pahoinvoinnin ja turhautumisen kasautumisesta. Siinä, missä oikeistolainen pääministeri kehottaa asukkaita kantamaan enemmän vastuuta, vasemmisto vaatii lisää palveluita. Ja koululaiset, he rakastavat Rinkebytä. Siis det är bra här. Min släkt bor här, alla mina kusiner. Och min mormor, alla bor här, så det är nästan allt jag behöver finns här. Det har inte varit så farligt som förut. Eller något. Det var bara några
stenkastningar och sånt. Och lite brända bilar och sånt. Men det var inte så värst farligt som det har varit innan. Illalla saan kutsun nuorisotalolle, jossa 15-24-vuotiaat voivat käydä kaikkina vuoden päivinä lähes puoleen yöhön asti. Sen johtaja on itsekin Rinkebyn koulun kasvatti. Men strukturen såg annorlunda ut. Det gick ju väldigt många svenskar i skolan. Och i skolan så var det ungefär 30% av eleverna som hade en annan bakgrund än svenskt. Och då räknar man även in nordiska elever som var i skolan också. Så jag hade kompisar som kom från Finland till största del, men även några turkar, greker, jugoslaver. Här har vi olika fasta aktiviteter. Uh-huh. Till exempel som dans här inne. Gym där. Du säger att det aldrig är någon bråk här, men om du kommer någon gäng från utanför, vad gör du? Oj, vad vi gör då? Ja, det är viktigt att man inte går in med en taskig attityd. Inte skrika, inte göra förhastade rörelser. Försök bara ta det lugnt. Ja, det funkar. Det har funkat hittills här i alla fall. I think that's only that good song to play right now. You know what I mean? After all the burning of the cars and all the stuff. You know what I mean? Yeah. Nah, man, not that dangerous, man. You're not that dangerous. If he was dangerous, I wouldn't be here. You understand? You check me? Är du en snäll pojke? Absolut, alltid. Här är vi bara snälla. Lehdet povaavat, että maahanmuuttovastaiset ruotsidemokraatit keräisivät pisteet mellakoista. Emiliano ei sitä usko. Demokratissa kommer att vinna här. Muistan rehtorin sanat. Täällä on ihan samanlaisia nuoria kuin muuallakin, huolineen ja haaveineen. Liioitteleeko media? Ehkä. Mellakat ovat totta, mutta niin on myös toinen puoli.